Hej, jag heter Johan. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna och jag hittade just en grej på nätet som jag blev så glad över att jag vill dela med mig till andra. Du kanske är lärare eller du kanske är elev, det spelar inte så stor roll. Det jag hittade heter Anki och är ett projekt för eller ett program för att hantera något som kallas för flashcards på ett fint språk. Du känner igen det som kort där man skriver en fråga på ena sidan och ett svar på andra sidan. Ett rätt bra verktyg för att repetera saker och lära sig grejer. Det som är fiffigt med Anki är att det är gratis och öppet, väldigt flexibelt och utbyggningsbart om man skulle vilja det. Och det finns att använda på dator och på iPad och på Android-telefoner och vad man nu vill. Så att det är liksom ett bra verktyg. Och jag tänkte visa lite grann hur det fungerar och varför jag tycker att det är bra. Jag tycker framförallt att det här är bra för att man kan göra egna kort enkelt. Och det är ett skitbra sätt att plugga på, tror jag. Okej. Här är min sida på Anki när jag har loggat in. Det är gratis att skaffa ett konto. Och jag har lagt till en hög med kort, sådana här kortlekar som finns på en sida. Man kan här get shared decks. Om man kollar in det så finns det olika saker man kan plocka hem och träna på om man vill lära sig kinesiska eller någonting sånt. Stänger den. Då kan det se ut till exempel så här. Om man tar någon mattegrej. Klicka på gånger tabellen med 7. Så säger du ska plugga 10 kort här. Kör igång 7 gånger 1. Och sen funderar man en stund och sen så trycker man här. 7 ones are 7. Oho. Och så fick vi lite tal till det här också. 7 ones are 7. Så kan det låta. Och så kan man säga, gick det här bra? Då kommer det här kortet hamna långt bak i högen så det inte kommer tillbaka så på så lång stund. Tycker man att det här gick jättebra, det här var lätt, så tycker man där, då kommer det tillbaka om liksom ett antal dagar. Tycker man att det här var svårt så klickar man där. Så kommer en ny fråga. Och sådär. 7 sevens are 49. 7 sevens are 49. Kan man tycka lite störande med det här ljudet till, men så kan det vara. Går tillbaka hit och säger, åh, vill du gå härifrån innan du är klar med alla korten? Ja, visst, det vill jag. Det finns här för fysik, det finns olika saker. Jag tänkte visa kinesiska bara för jag tyckte det var så häftigt. Mastering Chinese. Ciao. Ciao. Vad betyder det då? Ciao. Att kallas någonting eller att kalla på någon, kanske hälsa. Att ropa eller att beställa en måltid. Ciao. Okej. Okay. Funkar? Ta, den var jättesvår. New York市很大. Ja, jag är någorlunda nära. Vad betyder det då? New York City is very large. New York市很大. Oj, vad svårt. Okej. Okay. Sånt där kan man göra. Det jag tänker är att om du är elev och pluggar till exempel matte med mig, så finns det ett antal begrepp som du ska lära dig. Till exempel korrelation och kausalitet, matematisk modell och sånt där. Scrollar vi ner så finns det massa andra saker också. Det här är en matris som jag använder. Om du inte har mig i matteundervisning så undrar du nog vad fanken det här är. Det spelar ingen roll. Det här är grejer som jag vill att mina elever ska lära sig. Till exempel ekvationssystem, vad ett ekvationssystem är. Då kan man göra så här i Anki. Man går hit och sen så går man till sina decks. Denna sida, visst. Och så trycker man på add. Bum, bum, bum. No type grundläggande deck får heta matte 2b. Okej. Okay. Och sen på framsidan på kortet så står det ekvationssystem. På baksidan så står det någon form av förklaring som du ger till det här. Som kan vara flera ekvationer som ska vara uppfyllda samtidigt. Det är ett ekvationssystem. Tags, det betyder alltså taggar, nyckelord eller sådär. Om du vill kan du plocka här namnet på avsnittet vi håller på med, linjära ekvationssystem. Jag tror, ska jag se. Om man skriver som två ord så tror jag att det blir två olika taggar. Så kan hända att du vill ha ett bindestreck här emellan, kanske understreck eller något sånt. Men jag testar att sätta mellanslag här. Save. Jag har lagt till ett nytt ord, eller ett nytt kort i en ny kortlek som heter Matte 2b.
Kan vi göra en till här bara för att det är kul. Substitution. På framsidan står det substitution. Och sen sitter du och pratar med ett par kompisar i klassen eller funderar själv eller slår upp i boken eller kollar på Wikipedia eller vad du nu vill. Vad betyder substitution? Att byta ut en variabel mot ett annat uttryck. Eller tvärtom. Så här, kanske. Det kanske jag tycker är en bra förklaring av substitution. Du kanske tycker den är dålig och då skriver du en annan förklaring. Det här är fortfarande linjära ekvationssystem så håller den taggen. Spara. Så kan man fortsätta så och fundera på vad faktorisering betyder. Faktorisering. Det här var ju skitkul. Det betyder att skriva om ett uttryck till en produkt. Det vill säga flera saker, faktorer multiplicerade med varandra. Sådär. Det här är inte linjära ekvationssystem utan det heter andra grads funktioner och ekvationer. Jag tar och klistrar in det här. Spara. Sådär. Så, nu har jag gjort mig en kortlek. Det finns bara tre saker i den just nu. Men vi kan se om jag går till Dex. Så ska det nu finnas matte 2B. Woho! Det finns tre kort här. Man kan ställa in hur många kort man vill träna på åt gången. Det är därför det står 20 på alla de här. Trots att det finns här flera tusen kort i dem. Matte 2B. Study now. Så får man upp här på sin telefon eller var någonstans man nu har det. Faktorisering. Vad betyder det? Så sitter man och funderar en stund. Kanske pratar med kompisar, vad vet jag. Och sen så klickar man show answer. Och så syns det ingenting för jag har muppat med min inställning. Jävla skit. Okej. Det är för att jag ändrade på inställningen. För jag lekte med några saker. Men om du inte har lekt med de sakerna så står det här nu så här, vår fina faktoriseringsförklaring. Ja, och här kan vi gå in och redigera kortet tydligen. Kul. Ja, det var det. Jag tror att jag ska ta och ändra tillbaka den. Nej. Ja, du, jag gör så här. Kolla här. Här är min desktop. Just nu sitter jag online och pluggar kort. Jag kan ta ett program på en dator också. Nu ska vi se. Och då får jag ta synka med webben. Klick. Då tar den och hämtar ner lite saker här. Nu finns matte 2B här. Det var ju trevligt. Nu kan du sluta kolla om du vill. Eller så kollar du vidare för att du tycker det är kul att lyssna på min röst. Vi ska ta och ändra några inställningar här. Verktyg. Manage node types. Kan det vara det? Oj, gud vad jobbigt. Jag vill ha options någonstans. Ta den här. Alternativ, den blir bra. Här. Återställ standardvärden. Det blir nog bra. Det handlar. Whatever. Så. Testar vi studera nu. Får se ekvationssystem. Fasen. Nu har jag klantat bort inställningarna för det här. Här kanske. Alternativ där låter kanske bra. Review, lapses, allmänt, beskrivning. Ah, typiskt. Okej, det finns någonstans här en inställning där jag tog bort att baksidan skulle visas. Det var ju dumt av mig. Du kan säkert hitta det där själv om du klickar runt tillräckligt mycket. Om du inte klickar runt tillräckligt mycket så betyder det också att du inte kommer sabba de här grejerna som jag just gjorde. Men, det blir bra. Hoppas att du tycker att det här är användbart. Är du lärare så kan du göra i ordning sådana här grejer själv. För att plugga glosor eller repetera begrepp eller sådär. Men jag rekommenderar verkligen att du låter elever göra det här. För det här är ju skitbra sätt att plugga på. Det bästa tycker jag är att man kan ha det här på mobilen. Så när man sitter på bussen eller vad man nu gör så kan man plocka fram mobilen och repetera ett par grejer. Och typ göra läxan till imorgon eller någonting. Och att göra de här korten, skapa dem från början är ju skitbra sätt att lära sig. Hoppas du tycker det var lite användbart och kul. Det här heter Anki. Om du googlar Anki, vi kan testa Anki. Nej. Anki, om vi bara googlar det. Så är det första träffen. Så att det är inte så svårt att hitta. Första träffen här, det är sidan om Anki. Där du kan ladda hem. Vi kan se här nere. Det finns för Windows, Mac, Linux, iPhone, Android. Och utvecklare också. Gud vad kul.
andra träffen är den här online-stället jobba på med de här korten om du vill. Det var det. Hoppas du har kul. Vi ses i en annan video. Hej då!